Idag har vi med oss nyhetsreporten på Bulletin, Isabel Eriksson, för att prata om ett häpnadsväckande avslöjande kring fritidsgårdar och kriminalitet i Angered i Göteborg. Välkommen till Riks! Tack så jättemycket, Denise. Det här var ju Västra Frölunda. Ja, och det har ju handlat om anställda som har varit inblandade i mord, kriminell personal och mycket mer. Berätta om det här avslöjandet. Ja, precis. Den här fritidsgården är en av Göteborgs absolut största. Den heter Fritidsgården på 1200 kvadrat. Jag granskade den i och med att jag fick in ett tips. Och därefter beställde jag in alla personallister då från Göteborgs stad. För det här är en fritidsgård som drivs i kommunal regi. Och jag begärde ut personallisterna sedan 3 år tillbaka. Och sedan har jag gått igenom samtliga personer och personal då. Det är både fritidsassistenter och ungdomsledare och personer som har varit projektanställda då, som jag har kollat på brottsbakgrund, och där har ju framkommit en hel del då, att personal då som har varit anställda på fritidsgården har gjort sig skyldig till vapenbrott, grovt vapenbrott, olika typer av narkotikabrott, rattfylleri. 2 personer som jobbade på fritidsgården under 2021 var ju inblandade i ett mord i alla fall. Dömdes en man för medhjälp till mordet. Den andra dömdes i tingsrätten men friades senare i hovrätten. Mm. Ja, det är väldigt mycket kriminalitet samtidigt. När du började gräva i det här och du kom fram mer och mer, blev du chockad över all den här informationen? Ja, precis. Det är väldigt många olika typer av brottskategorier och jag menar att med tanke på så som systemet ser ut idag så krävs ju ett registerutdrag för att få jobba med barn och ungdomar på skola och fritidsgård. Men det här registerutdraget tar ju bara hänsyn till om du har begått mord, dråp, grov misshandel, sexualbrott, barnpornografibrott och grovt rån. Allt annat slinker igenom, så du kan ha gjort dig skyldig till medhjälp till mord, anstiftan till mord, grova vapenbrott, grova narkotikabrott och ändå slinka igenom systemet så som det ser ut idag. Mm. Ja, galet. Och det var även 2 av de här anställda som har dödshotat journalisten Joakim Lamotte. Vad tycker du som också är, jag menar du är också nyhetsreporter inom journalistiken, att det är folk, män som mordhotar journalister som får jobba på sina fritidsgårdar med ungdomar? Det måste vara ganska liksom chockerande fakta att få upp. Ja, precis. Det är ju ett brott som ska utredas som ett brott mot demokratin, så som jag ser det, och ett väldigt allvarligt brott. Och det visar ju på något sätt på en avvikande moral. Och att den här typen av värderingar förekommer på den här fritidsgården. Och de här människorna jobbar ju med personer i väldigt unga åldrar som är väldigt formbara. Då kan man ställa sig frågan om det är liksom lämpligt att den här typen av personer jobbar med barn. Och det är en avvägning man får göra. Så som de har resonerat vid förvaltningen vid Göteborg är ju att det finns ett syfte och en anledning varför det ser ut som det gör med de här registerutdragen. Det är ju då för att de hävdar att man ska ha rätt till, alla ska ha rätt till en andra chans och att man då som kriminell alltid ska kunna få en plats oavsett av vilka typer av brott man har begått. Ja, min sista fråga kommer in lite på det. Hur har reaktionerna efter det här, har du fått reaktioner efter det här avslöjandet från fritidsgården eller de i Göteborgs kommun eller stad? Ja, jag fick meddelande om att politikerna i Göteborg, det var Sverigedemokraterna, de har yrkat på en kartläggning när det kommer till kriminalitet på fritidsgårdar i Göteborg. Men det röstade de övriga partierna nej till. Och det har ju funnits krav från lokalpolitiker, jag vet från en moderat bland annat, om att göra den här typen av kartläggningar på fritidsgården sedan det uppkom att det fanns väldiga problem gällande ABF-studieförbundet i Botkyrka där, som fick väldigt stor medial uppmärksamhet, att det behövs någon form av kartläggning, granskning. Och det här är en av de största fritidsgårdarna i en av Sveriges näst största städer. Och att det var den här
omfattningen av kriminalitet bland de anställda, ja, det har förvånat många. Vi får se om det blir, om de här får några konsekvenser, om de får jobba kvar i fritidsgårdarna. Jättestort tack för att du var med här på Riks. Och vill ni se, läsa hela det här avslöjandet så finns det på Bulletins hemsida. Och lycka till med framtida avslöjanden, Isabel. Tack så jättemycket. Och tack för att ni har tittat på den här intervjun.